Salomon Rocket 90. En tjejskida till medelgoda till mer avancerade åkare som vill ha en skida som funkar för åkning över hela berget. En riktig freeride-skida det här. Skidan har en midja på 90 mm, vilket ger en lite mer bredd. Du får ett riktigt skönt flyt, lite mer mjukare underlag och den flyter riktigt bra ovanpå lösnum framförallt. Skidan har även en rockerprofil, vilket gör att du har ett klassiskt spann under foten. För sen när du lägger tryck på den så kommer nosen tidigt starta uppåt och stiga uppåt i en rockerprofil. Det här gör att du får ett riktigt skönt flyt i lösare snö och även lite mer uppkörda vanliga backar också då. När du sätter skidan på kant så är den redan färdigvinklad in i svängen och du får den här sköna följsamma känslan i åkningen. Även tailen är den, har en liten rockerprofil och den går upp lite den också just för att få det här flytet i djupare lösnö framförallt. Då. Skidan har under foten här sandwichkonstruktion vilket bygger kraft och du får mycket kraft ut från där du trycker ner i skidan. Får mycket kraft ut mot stålkanterna. Samtidigt som den upp mot nosen har en sån kallad cap-konstruktion. Gör den lite lättare i vikten framförallt på de här delarna. Vilket gör att skidan blir väldigt lätt hanterad och svingvikten blir desto lättare. Det här gör att den blir en förlåtande skida att åka med trots att den klarar väldigt mycket kraft då du har mycket material just under foten. Väljer du en sån här skida tycker jag du ska ta en längd som är minst i din egen längd, gärna lite till. Just för att du har den här kraftiga rocken gör att du får en väldigt följsam känsla i skidan och den ska ha bra bärighet, lite mjukare, lösare snö. Så därför ta en lite längre skida tycker jag. Salomon Rocket 90.